Pernilla Andersson kommer här! Du är sån där musiker tycker jag. Alltså du proddar, du skriver, du lever musik, du är musik hela tiden. Hur ser ditt liv ut? Är det bara musik liksom? Är det mycket fiske också? Fiske? Ja, det är faktiskt... Fiska med Anders? Ja, varje morgon går det programmet? Ja, men... Nej, inte varje morgon, det är torsdag morgon. Varje torsdag morgon? Mm. Jag ska fiska med Anders på torsdag morgon. Ja. Det vill jag, alltså det vill jag vara med. Du, vi gör en ny säsong. Ja, bra. Ja. Fiska med Anders. Ja. Så du är ute och fiskar? Ja, jag fiskar mycket just på grund av att jag turnerar och spelar hela tiden. Så jag måste ha någonting annat så att jag inte blir helt kollrutt eller som man säger, knäpp i huvudet. Så det är din sån... Ja. Det är cool. Min grej. Då har du din meditation. Du... Ja. Vad är det för typ av fiske då? Kastfiske, sportfiske. Jag fiskar nästan bara öring och gös. Två väldigt olika fisken. Du bor ute i skärgården? Ja. Så ute och fiskar där med hela tiden? Ja, det är därför vi flyttar dit. Ja, okej. Okay. Ja, Mocken är också intresserad av detta? Han är väldigt fiskintresserad. Det är så? Mm. Musikaliskt så kom plattorna som jag älskar direkt. Jag gick igång direkt. Sen helt plötsligt kom svenska. Mm. Där du liksom, det kändes som du bytte skepnad och gjorde något helt annat sådär. Tycker du det? Ja, jag tycker det. Alltså, jag tycker du blev liksom sådär annat. Och så helt plötsligt, jag var så förvånad. Och så helt plötsligt Melodifestivalen som jag kände var jättelångt ifrån dig egentligen. Ja, men det är långt ifrån mig egentligen. Hur tänkte du? Jag tyckte jag hade så jävla bra låt. Och så tyckte jag när jag tittade på det att det var bara massa gubbar som alltid är med. Mm. Så tänkte jag att det kanske är skönt att vara med sin egen låt och visa vad skåpet ska stå. Hur har det gått efter det? Vad har du fått för... Ja, men det har gått bra. Jag var faktiskt... I och med att jag gillar låten så pass mycket så kände jag... Jag var skiträdd innan. Livrädd. Jag tänkte så här, det här... Nu är det liksom spiken. Jag har gjort 10 år av jättebra saker. Och sen så gör jag en så här katastrofgrej. Men eftersom jag fick faktiskt göra precis... Jag ritade scenen och jag spelade in allting och dirigerade stråk. Så allting blev precis som jag ville. Så kände jag att jag behövde inte kompromissa med någonting. Mm. Och därför känns det som att det som alla såg där, det är det som jag är. Och gillar de det, så är det ju kul. Ja, så är det ju. Och nu kommer det fortfarande folk till konserterna, så jag har liksom inte tappat min publik. Nej. För den är ju viktigast, annars så kan jag ju lika gärna lägga ner om det inte kommer folk att lyssna längre, känns det som. Hur musikalisk är du? Är du sån där som har absolut gehör och sånt där? Nej, jag har inte absolut gehör. Jag hör bra. Jag hör allt skit. Men du är liksom väldigt kunnig musikalisk naturligtvis. Ja, men jag tror att jag har... Min familj... Ja, du ska ju presentera en gäst till. Jag har ju vuxit upp med bara jazzmusiker. Och de flesta jazzmusikerna som är i min fars tradition till exempel är ju gehörsmusiker. Så jag har fått lära mig spela mycket på örat och alla såna här... musikhögskolor och sånt där som jag har tittat in på och gjort lite grann av, men aldrig riktigt fixat hela vägen. De har jag liksom kunnat ta lite på örat på något sätt. Men sen är det skitbra när man skriver mycket stråk och sådär, att man inte står och sjunger tonerna för de stackars stråkmusikerna. De blir ju helt psykade, så det är väldigt bra att kunna bara så här, det här ska skriva, du spela. Så här ska spelas, ja, liksom. Annars blir det jävligt tjötigt. Mm. Men just det här proddandet, alltså du måste ju också vara med ganska mycket då på alltså datorer. Idag är det ju liksom väldigt datoriserat och liksom, alltså du måste ju ha en jäkla koll på det också. Ja, alltså jag mixar ju själv också. Ja. Så att jag är intresserad av det. Mm. Och det börjar med en lögn faktiskt. Jag skulle spela in Svantes skiva. Och så hittade jag på att jag kunde. Jag sa till skivbolaget att jag hade täckning för massa saker som jag inte hade skivtäckning för. Mm. Så jag köpte en studio och så skulle vi börja spela in, men vi fick inte ljud i den på 2 månader. Och så ringde de från Emil och frågade, hur går det? Åh, han sjunger fantastiskt, det är underbart. Vi hade inte... Du bara fejkade här på Det är lite gott. Var tvungen, jag är lite såhär, det måste vara kniven på strupen på något sätt. Mm. Och då måste man ju fixa upp det, om man är en hedersman, så måste man ju liksom lära dig. Ja. Fixa det. Så funkar jag, kniv på strupen. Mm. Du är extremt produktiv. Ja, så än så länge. Jag är livrädd för den dagen att det bara ska ta slut. Det tar aldrig slut. Det har jag... Titta på Marcus, han skriver musik fortfarande. Han skriver ända ledig stund. Ja. Det tar aldrig slut. Inte om man är så begåvad som du är. Jag har hört många artister som säger att de har sitt golden moment och sen mår man lite för bra. Nej, du är för bra för det. Jag är ledsen. Pernilla Andersson, underbart att ha dig här, vännen.